på skala 1-10. Hur full är du? Hej allihopa, det är en ny dag i New York. Jag ska sätta mig på ett hotell och jobba lite. Guys, get to come along. Ny dag i New York. Och jag är på lika bra humör som vanligt. Älskar den här staden. Okej, jag sitter här och jobbar och Klara ringde mig precis och bara hallå, vill du följa med på hockeymatch ikväll? Och jag kände mig ja, det vill jag så gärna göra. Så vi ska ta oss ut till New Jersey, gå på hockey och ni får såklart följa med. Jag är så peppad. Hade sån bra working mode. Nu ska jag hem och äta lunch. Sen måste jag göra mig ordning. Så sen ska jag och jag Klara på hockey. Här har vi då det färdiga resultatet av min lunch. Hur gott? Tror mig, jag undrar också hur många gånger jag byter om på en dag. Men nu är jag ombytt för hockey. Jag ska åka ner till Penn Station där jag ska träffa Klara. Och sen så blir det åka ut till New Jersey som är typ en timmes kollektivtrafik. Jackan är, by the way, min egna design. Byxorna också, coming soon, och sneakers. Gud, bär bara min egna design idag typ. Cool. Jag hatar att vara nere i Midtown. För här är det så mycket folk. Och det är så mycket trafik och det är så mycket ljud. Det är så mycket folk här. Oh, here she comes. Hjälp livet. Vart vi ska? Vi får gå ner och fråga på. Men vadå? Har du inte kollat upp det här innan? Nej. Klara. Run, Klara, run! Did we make it? Oj, det här var så konstigt tåg. Ska vi hoppa ner? Men gud, alla sitter verkligen ännu än. Har vi kommit till Sverige? Vi kommer sitta här. Ja. Ska vi? Ja. Hur taggad är du på en skala 1-10 då? Jättetaggad. Jag tror att det är ganska varmt. Det är jättevarmt. Jag törstig också. Jag har med. Men du vill ju ha vin. Vill du ha vatten? Ja. Kul tjej. Jag har skrivit namn på dem. Nu bara smsar på dem för jag har ingen aning om vem jag pratar med. Oj, oj, oj. Life of being Klara. Vi går liksom runt i något. Ja, ja, men det är ju dit vi ska. Ja, men vad bra. Leker vilse. Vad bra. Okej, nu har vi hamnat på en bar. Det är jävligt mycket folk här. Vi har bestämt vad som glas vin. Hopp. Nu kör vi! Botten upp! Go and carry the devil. Devil? Ja? Ja.
full är du? Vi har köpt mer vin och vi ska även köpa popcorn. Men gud, här är det med wine station. Vadå? Wine station. Ja, där får du vin. I didn't know. Where is the popcorn? Nej, men var är popcornen? Jag blir lite orolig nu. Det här killen är från baren, det här killen är från baren. Vilken kille från baren? Vad? Det ser jag inte. Vad? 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 Yeah, wait, come. We were just like following you guys. I like it. How do we look from, do we look you from behind? Or you're like... No, we're looking for popcorn. Det var ju det. Oh my god. Yes. Popcorn! Popcorn! You wanna be in the vlog? Are you sure? She's famous in Sweden. Oh, she has 200 followers on Instagram. 200,000 followers. Oh, really? Yeah. You want to be in the vlog? No. You want to be in it. You guys should follow her on Instagram. Den här hockeymatchen blev ju, ja, allt annat än, alltså det var ju typ som en utekväll, det var nästan värre än en utekväll. Alltså det var länge sedan jag drack så mycket vin och drinkar som jag gjorde igår. Jag har varit ganska seg hela dagen idag och nu så ska jag gå och handla och sen kommer Klara över för att laga mat. Jag är så peppad på att hänga lite med henne. It's exactly what I need. Den här vloggen kanske heter typ full som en kastrull på en hockeymatch och laga mat med mig typ. Det är lite det som den här vloggen kommer handla om. Okej, jag är i matbutiken nu och alltså de har ju ingenting här. De har inte basilika. De hade inte chili. De har knappt lax. De har bara så här färdig lax typ. I have never caught a broccoli. Never have I ever caught a broccoli. Oh no, det har jag inte. Drick, då dricker vi. Jag har aldrig gjort den här maten. Men det här är ju ditt recept. Ja. Gud, jag ser verkligen ut som en liten så här. En liten tjej. Gulliga vi är. Gud, jag ser verkligen ut som ett Eiffeltorn bredvid dig ibland. Nej men gud, varför det? Va? För att jag får liksom inte ens plats i kameran. Kolla. Jag måste ringa min bror och fråga hur man gör det här. Ringa honom på FaceTime.
Han är ändå NHL. Det är mycket hockey i våra vloggar här nu. Hoppas inte han har match bara, men det tror jag inte. Klaras brorsa är ju då en som kallad kändis. Så grabbar. Ja, ja. Här är din bror, eller? Erik? Nej, det är din pappa. Jag är kul om jag bara, jo, alltså är din pappa. Bara, hej. Men gud, min pappa skulle bara, är du som är hemma? Jag hade velat ringa din pappa, men det är för sent nu. Jag hade verkligen velat lära känna honom. Hallå? Vad gör du? Jag blev lite nervös, jag var kul. Vi tänkte göra broccoli här. Steka broccoli. Vi behöver seriös hjälp. Oj, klarade maten själv. Så här i har vi då broccoli, chili, vitlök och massa olivolja. Så jävla trevligt. Så vad gör du nu Klara? Du kryddar laxen med lite salt och peppar. Pesto. Och pesto och sen in i ugnen igen. Den har varit in i ugnen i typ halva tiden. Mm. Alltså jag är fan en morsa. Mm, det är du. Det ser ut som en macka den här laxfilén. Jag tänker mycket macka. Det ser verkligen ut som en avokadotoast. Jag var arg, vänta, jag var på fränskål. Men kul. Det här ser riktigt trevligt ut. Bra gjort, Klara. Ja. Och vilken dålig high five. Kolla på min armbåge, då blir den perfekt. Jag kollar på din. Aha. Ah, oj, vilket tips. Ja, vilket fucking tips. Vi kan blunda. Okej, nej men... Oh my god, det här är äckligt att jag känner hela mitt liv. Nej men alltså det här, usch, det här är så äckligt. Vart är brandalarm? Vi råkade bränna bockorna, jag tror inte vi har någon brandalarm. Men gud, så här mycket jag bara, vart ska jag lägga, vart ska jag lägga dem? Så här mycket kan man inte lägga sig bränna. De är svarta ju. Nej men gud, vad ska vi göra då? Åh, men jag kan inte byta oss in här. Nej, vi kan ställa sig på stressen. Ja, stressen, skynd dig. Spring, spring! Men gud, det luktar så mycket rök, jag får panik. Det här var det sjukaste jag varit med om. Jag bara, vi är alla mycket bränt. Jävlar vad det luktar bränt. Vi borde bara köpt färdiga popcorn. Vilka tror vi att vi är som kan poppa liksom. Det enda vi kan poppa är våra dansgolvet. Nej, inte ens det kan man, i alla fall inte jag. Nu kan vi lägga in så här stämningsfull musik. Åh, oh. De är perfekta! De är varma tror jag. De är varma tror jag. Mm, jättegoda. Mm. Eller hur? Perfekt lagom med smörsmak. Mm. Fast du måste ju salta dem. Jag hoppas att du också förstår. Nej. Jo, lite. Ska du kanske salta dina? Vi kan ta två sådana här små skålar istället. Ja, för jag känner att du är verkligen saltberoende. Men gud, det är som att vi fick 5 centimeter i min godisskål. Vägra dela liksom. Så, nu fick du lite mer än mig här. Nu kör vi. Nu kör vi popcorn och Sex and the City. Får jag knäcka upp min byxa? Det får du, det får du. Det får man göra nu. Okej, nu har vi kollat Sex and the City, vi har ätit popcorn och nu ska jag sova. Jag är så trött efter igår och idag. Så puss och godnatt, vi ses snart igen. Prenumerera, likea, kommentera, you know the drill, it's always the same. Love you and thanks for watching.